Hey, ge mig några exempel på svenska serier som hade en svensk... Inte svenska serier, jag menar typ Disney som hade svenska intron. Jag vet ju Piff och Puff och Ankliv, men vad fan mer var det här? Wallander. Vad mer har vi? Ja, jag vet. Du, seriöst. Jag var helt... Hallå. Hallå. Vad fan? Ja! Flinta, mät vår flinta. Ja du, nu kör vi! Ja du! Farfar! Vafan! Farfar! Vänta, vem är det där? Hallå? Vad fan? Vem är det här? Jabba dabba du. De har en katt. Nej, det har de inte. Någon luffare som lyftat. Med sin underbara flintfamilj. Bronto Burgers and Rice. Och ribs. Okej. Okay. Okej. Okay. Ja, det ska vara Bronto Burgers och ris. När du är med flinta får du jabba dabba roligt. Nej, med flinta vill inte jag ha jabba dabba roligt. Det stod i kontraktet. Joel vill inte ha roligt med familjen Flinta. Här har du suttit och ljugit till mig. Du har förstört. Du har förstört. Vet du som också är en inte så jättestenkul rolig grej? Jag sökte upp den här av en slump. En jätterolig slump här. Jag bara, kolla Cartoon Net Rules. Det här måste vara en så här allmän rolig ska man säga, kanal för barn. Bara, minns du de här? Sen scrollar jag ner lite till och sen Oj då Jag var dabbad. Vad fan? Nej. Nej, det blev det inte alls. Vilma, jävla kärring, kom ut nu för fan. Okej. Skrikström ikväll. Ja. Vad fan? Onan, en krigare. Patrik, ser den här skiten? Ser du den här skiten just nu? Håller jag på att typ tappa förståndet? Conan! Den största krigaren! Slog han nyss skelett i käken? Conan! Alltså, den här måste jag se på. Conan! Vi lägger lite mer chorus på rösten så det låter som... Du sjunger i en torktumlare. Ja, det där var vad vi kallar sustain på rösten alltså.
Okej, det låter bra. Kona! Okej. Well, nu ska vi se. Vad mer har vi? Svenska Disney-intros. Ja. Okej. Okay. Jag är på väg, för jag ska möta min allra bästa vän. Så du fin och ullig, han är jättegullig. Min dubjörn, min allra dubjörn. Det är inte lika bra som amerikanska versionen. Genom sagorna. Aj, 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 aj. Det där hörde vi förut. Nej. Nej. Okej. Nu kör vi riktiga, riktiga skiten, okej? Okej, jag har en fråga. Björnes magasin. Vad handlar programmet om egentligen? Jag minns typ ingenting. Satt han bara typ och gjorde brännvin i någon jävla magasin hela dagen? Liksom, vad fan var vitsen med det hela? Ja, han levde. Fan vilken djup kommentar. Fan vilken djup kommentar. Inte hade jag förväntat mig att få typ en existentiell kris i chatten just nu. Han levde. Jävla SVT-dokumentär om Björnes magasin. Björnes magasin. Han levde. Rest in peace. Jag minns det här. Jag minns den här serien var jättedeprimerande. För typ karaktärerna dog. Och inte nog med att de dog. De typ visar så här i detalj hur de dog. Det var helt sjukt. Okej, Jan är det. Jag har varit på den här BRB:n skitlänge nu. Varför gör vi inte bara så här och se på svenska intron istället? Åh nej, jag har glömt att runka till dem. Men det är inte på svenska heller. Det är inte heller på svenska. Ja, Sailor Moon. Sa jag någon gång om Sailor Moon att när jag var i Japan. Jag och Frank svinpackade i Japan och sen var vi hos ett Airbnb ställe som det var en kvinna och hennes mamma som bodde där. Och vi sjöng en massa anime-intros. Och jag bara, okej, okay. Jag kan en specifikt intro och det var Sailor Moon på svenska. 14 år och resor. Och de i Japan sa typ bara, vad fan är det här för någonting? Jag bara, men fan, det är Sailor Moon på svenska. Fan, fattar inte det japanerna, ha? Huh? Så japanerna sa så till mig bara, du, här kommer du in i mitt hus och sjunger Sailor Moon på svenska. Aj du. Vi är kämpe, jag en hjältinna. Vad fan hände där? Det var som att jag såg en sekund av Thundercats. Vi kämpar, jag och en hjältinna. Ja, okej, okay, Thundercats in en halv sekund. Bli gratis medlem i Cartoon Barnfilmsklubb. Hämta en anmälningsblankett hos din videouthyrare. Jag kommer strax tillbaka, boys. Jag ska till min videouthyrare och skaffa medlemskort i barnens filmklubb. Och hämta en anmälningsblankett. Ja! Hörru! Vadå? Tre sekunder av Zelda? Nej du! Och universums giganter! Jag är prins Adam! Jag är prins Adam! Ja! Det här är Gringer, min modige vän. Det är lite cringer alltså, jag vet inte om man kan titta på det här ikväll alltså, det är lite cringer alltså. Vid Grayskulls styrka! Inte. Jag har din styrka! Pangljud! Ja! Har vi nå brånis i chatten ikväll? Ha? Har vi nå brånis? Nej! Du, jag vet att ni finns i chatten, era jävla packa. Du, kom fram nu. Ja? Här har vi ju alla de jävla hästjävlarna, ha? Skoj och lekbar. Ja? En
Brownies. Brownies. Ah, du, nu kommer ni. För vänner är vad vi är. Ja, vänner. Ja, du är vänner vad ni nej, ni är lim nu. Inte igen. Inte igen för fan. Inte igen. Inte igen. Mina damer och herrar, låt mig presentera Pokémon. Nu tänker jag bli allra bäst och bygga upp ett lag. Tillsammans blir vi ett lag. Pokémon. Det där är inte helt okej. Vadå helt okej? Nej. Vadå helt... Nej. Det är förstört. Vad fan? Bröstvårts... Pikachu-Volvon. Bye. Det här. Hercules. Jag ska kunna höra hur Danny DeVito låter på svenska. Det är jag! Sopgubben! Jag slänger skit i ringen! Vad är det här? The Little Mermaid! Recorded by Slayer! Vänta nu. Oj. Coming down. 3, 2, 1. Jag har en bättre idé. Varför tar vi inte och dumpa massa olja i vattnet istället? Ja. Nu vet vad det är kvalitet. Alltså det är kvalitet. Nej! Nej, jag hatar den här serien. Men vet att Jerrys pappa är vad jag baserar min Jerry! För helvete! Den rösten är från den här serien, även om jag hatar den här serien. Ja, men vi har en karaktär som ser ut som en pungkula. Det blir roligt för barnen. Nu är det så att om inte ni sjunger med, då dör ni. Och det garanterar jag. Nej för fan. Vadå picture imp? Vad fan är det för skit de har gjort på YouTube? Sluta förstöra. Det är ju Moomin. Ja, det är ju fan Moomin. Det är ju Moomin. Det är fan Moomin. La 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 la. Skit i munnen. Bajs i munnen. Och jag skulle kunna spela spel istället för att göra det här. Ja, nu kör vi lite bast. Nu blir det bast. Lite roligt dock att Vintergatan var typ egentligen bara svenska Star Trek för barn. Dock fattar jag inte varför de har typ 70-tals musik. Lite Borno, you know what I mean. Animerare, fy fan. Det är Glenn Hussein looking a little different tonight än Henrik. Fuck. There's P.O. P.O. is dead nowadays, but, you know, he drink too much beer. Ja, inte gott, ja! Ja. Satan. Thank you.
Abrakadabra. Nu brum is coming to do your mum. Ja, vi såg det här. Okej. Bamse, jag är jätteledsen. Jag är jätteledsen för att jag har gjort bort mig ikväll. Snälla Bamse. Snälla, skada mig inte, Bamse. Jag vill inte, nej. Snälla Bamse. Jesu Kristi namn. Snälla, slå mig inte. Du. Okej, det här var som, oh my god. Nu, alltså, oh boy. Nu ska vi se lite på rederiet. Alltså vilken amazing jävla låt. Alltså, ja, nu är det Jönssonligan, boys. Den roligaste barnprogrammet om att slå sitt barn till döds. Adu, jade, Emil! Nej! Minns ni? Karlsson, världens bästa Karlsson. Alltså, har jag någonsin visat... Mitt grindcore-band som heter Astrid Lindgren Destroyer 666? Karlsson. Vad i helvete? Vad fan hände här? Ursäkta? Den här minns jag inte. Karlsson. Fabrikerar mord. Jag är på med blodet. Det är Astrid Lindgren på köpen. Fan. Samlade ditt eget filmbibliotek med Astrid Lindgrens biofilmer för barn. Du måste köpa. Varför badar du allt med kläderna på? För du ska hålla käften, fittung. You know you're listening to Swedish cartoon intros when the alcoholic dadda gets the home brewing liquor equipment running with the big old wheel that you have to like keep on pulling, and it's so fucking loud. But you also want to listen to your children's whistle song, and it's like a mixture of deafening loud alcoholic brewing equipment in the basement and also listening to this whistle. That's my childhood. Hos veterinären Doddy händer det alltid saker. Både det ena och det andra med all... Vad är det här? Vänta nu. Har jag typ av misstag kommit in på typ en jävligt mysig och rar... En jävligt mysig och rar serie som gick på SVT någon gång 92-93. Och säkert känns det pris flera gånger efter det. Varför ser månen så jävla sur ut mot slutet, lol? Den här gången handlar det om katten Sally som... Sally? Vars är månen? Ett fint halsband med namnbricka. Men tappa inte... Ja, vi crossbred a cut with Bart Simpson, and we got this abomination of Satan. And it is currently awaiting execution because every living moment is full of smärta. Sutter, vill du slå på nyheterna? Nej. God afton. Vars fan är månen? Visa månen! Fanns inte ens någon måne här. Vars är månen?
Clickbait det här. Vad fan det? Nej. Åh, nu kör vi. Jaha, ja. Det var inget bra det här. Sommar, sommar och sol. Ja, nu kommer jag nyss på. När de visade den här serien med djuren och Vintergatan, det var sommar och sol. Sommar, sommar. Jag ska he av dubbningen. I Grannkanalen börjar nu Livslust ikväll om olika typer av yrsel och hur man kan bota yrsel. Nej. Nej du. Vad? Minns ni när det var någon snorunge som var inne på lilla sportspegeln och typ ska kasta någon boll och sen typ missa han. Vi ser på det lite snabbt, vänta. Dåliga förlorade TV lilla sportspegeln. Har du åkt mycket med dem? Ja, det har jag ganska mycket. Ja, är det svårt? Ja, lilla Joel här. Han har ju som five head pris som jag har. Svårt? Ja, det är ganska svårt. Ska du visa hur det går till? Ska du ta ett litet varv här? Och så kör du iväg. Och då ska vi säga att normalt, ja, ta det försiktigt. Normalt när man åker med rollerblades så här så ska man ha hjälm på. Now when you got the fucking rollerblades, you smash your cranium on the pavement and all the brain come out. And you go, oh no no, I am bad parent because I didn't put the fucking helmet on my 2-year-old child. But that's okay, because instead of being a parent, I will instead be suing the makers of the rollerblade. Oh wait, this is Sweden, not America, so I can't... Ska man ha skydd på sig när man åker också? Ja, man ska ha knä och handled och benskydd. Ja, men du har inte på dig det. Håll käften. Är det här populärt i Amerika? Ja, nästan alla har såna. Det har. Är det populärt i Amerika? Fan vet jag. Ja. Ja. Har du ramlat någon gång när du har åkt eller har du? Ja, jag ramlar ganska mycket. Ja, jag ser det. Jag satsar på ryggsäcken. Kör. Ah, nära, jättenära var det. Ja. Då tar jag ryggsäcken igen. Okej. Miss igen, här har du. Och vad kör du på nu då? Basketbollen. Kör. Han kastar precis jävla lika dåligt som jag gör. På allvar, jag är världens sämsta kastare. Jag har någon allvarlig I'll take it in English here. All right, I'm just saying this kid is, because we're kind of moving past April 1st now, but I'm just gonna say this. This kid is throwing to win a prize at this like children's sport television show, right? And I'm noticing he throws exactly as fucking bad as I do in my mid-20s. So you know what they say, you know, I feel like a big man child. Vad tar du nu? Jag tar cykeln. Aj, aj, aj. Synd, du vann ingenting. Tycker du inte det var kul att få komma hit till studion i alla fall? Nej. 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 Tycker du inte det var kul att få komma hit till studion i alla fall? Nej. Here's what they should have done. They should have just dubbed over it, me like. Det var kul att få komma hit till studion i alla fall. Ja. Inte, varför inte det? Nej. Det var jätteroligt. Och då du menar att jag fick prova så här och då var det inte så noga. Då körde jag lite slarvigt. Men sen så min fjärde boll, då skulle jag vara noga. Och då skulle jag ta det försiktigt. Men då skulle jag ju få välja och det kändes ingen bra att kasta under. Så då ville jag hellre kasta över. Ja, men det var ditt val hur du skulle kasta. Jag gav dig... Och det där, jag älskar resoneringen här. Ungen är typ 6 år gammal. Sen har vi en gubbjävel som är typ 65 som börjar prata med ungen som, ja men det är faktiskt ditt ansvar här.
Du lägger till så att du är ansvarig för det, och du har gjort att det här företaget har gått konkurs. Vi ses i rätten. Det är bara ditt fel. Jag sa inte att du måste kasta. Jag sa om du provar så här. Men det är ditt val hur du kastar, och det är du som kastar bollen, det är inte jag. Whoop. Det är som att ungen bara, nej, jag vill vara enhörning idag. Han ser ut som Tintin. Whoop. Bam, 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 bam. Ja, jag tycker att vi går vidare i programmet nu och går över och tittar på tecknad film. Det är väl kul? Nej, det är det inte. Ja, du, nu ligger till så här att... Nej, det är det inte. Ja, du... Listen, we're not looking at fucking porno, okay? When I see this old lady making out with a fucking penguin, yeah, I don't like that, okay? Not like. Skit. I know. Okej, nu ska jag bara säga något så här. Den här serien, än idag tycker jag den här var svinrolig. Dr. Mugg var amazing. Fucking Dr. Mugg. Va? Titta hur länge du har bortkastat tiden nu, Joel. Kolla. Ah, det är hunden. Ja, du. Det är en rolig serie det här, men jag undrar hur mycket skit som låg på golvet efter det här. Ja, du. Ja, du, nu, du, nu, ah, du. Ah, nu, nu, ah, du, kisse. Ja, ja, du. Shout Factory TV, changing the channel. Va? I'd like to change the fucking channel because I've been live for, I don't know how many fucking hours, and I'm waiting for my ICA groceries to show up. Nej! Jag hatar regrets! Nej! 4, 3, 2, 1. Vad är det här? Rugrats all grown up. Rugrats all grown up to be hobos on the street. Shout Factory TV. Fan, är det för någonting? Get this fucking 2000 shit out of here. They're talking 90s. This soulless bullshit. Get out of here into the recycle bin. All right? Florf. Yo, if a show is called Florf, it doesn't belong here. Get Florf out of here. Excuse me, what is this garbaggio? What the fuck is this? What is this? Is this floor of 2? Shut up! What the fuck is shit I like? Okay, when the fuck did this go into the 2000s? I don't like this! Water. Avatar the Last Airbender in Can you stop showing this dog shit? No. Shout Factory TV. Yes. Pot och mat. Okay. Now we become bossed. Okay. Pot och tomat. We're gonna watch a whole hour of this. Joel, you called Avatar dog shit. You're going to lose subscribers. Well, listen here. What is your director's name again? The guy who made Titanic. Not John Carpenter. No, that other guy that made Aliens and Terminator. James Cameron. James Cameron, get the fuck out of the chat, okay? Fuck you and your blue smurf movie, okay? I don't give a fuck about Avatar, okay? Shut up. I'm getting another Pepsi here. Keep watching, boys. Okay, I'm back.
I'm bakelse. What is the man doing? Welcome back to Joel's apartment. Hey guys, it is me, Joel. Tonight we'll be playing VR, Half-Life Alyx. I just gotta set up my VR, kallebrott, so I don't smash into my guitar and break glass again. Oh, shit! Alright boys, I'd like to watch a lot of more children's cartoons, but I'm gonna end tonight's children cartoon madness with a little bit of a special, alright? We will be ending this with a special, a very nice special. Because we're gonna watch 9-10 minutes of the best children's cartoon ever. Consider it a secret vineyard at 10 in the morning. Because ladies and gentlemen, it is... Hey paisanos, nu kommer Super Mario Bröderna Super Go! Just det! Just det! With the... Mario Brothers and plumbing's a game. We're not like the others who get all the fame. We hooked on the brothers. Yo, you're in for a treat, so hang on to me. Get ready for adventure and remarkable feats. You'll meet. Wait, you telling me that the stream is loud? Oh, I didn't know. I'm very sorry. I didn't know. Hang on. Let me fix. Ja du, ja, den här pizzan. Ja hallå, det är jag, Luigi fan. Nu har jag handen i kuken. Ja, va? Va? Är alla död? Vad fan så kul. Vad fan säger du Luigi? Vad fan? Jag försöker köpa lite vapen här på telefon. Ja, det gick inget bra. Vad är det? Ja nu. The Great BMX Race by Tony Marino. Princess Toadstool, what the fuck kind of crack have you been smoking tonight? You are high. You are as high as the Empire State Building. Goddamn girl, put down the crack pipe. It is time to be in the movie. It is not time to be in the drug zone. And speaking of drugs, Todd, put down the weed marijuana. You are looking hella deflated. From side to side, come on, it's time to go do the Mario. Gather now. Come on now, just like that. Trip. All right. All right. That's gonna be it for the Swedish April Fool's thing. Hope you all enjoyed. Like 3 hours. Well, I mean, I don't know how much I can upload on YouTube without, you know. But yeah, that's what it is. I was gonna-